Hur det är slag. Men så finns oh, jävlar, det var inte mer än jag sådär. Ah, nice powerplay. Fan, fin sås. Fin sås, affe. Ser du? Ja, men jag råkade inte mer än att skjuta back. Oh! Och så får de typ frilägg. Nej! Bra, ja, stick samma. Ja. In och snipa den. Bakom. Oh, du har den. Ja, hutt, hutt, snipe. Nej, den har vi. Shoppen. Nice. Och den såsen! Oj, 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 oj. Det är fan Modoro. Ja, Modoro, han är bra på blandad sås, jag sa. Riktigt, riktigt. Let pass.